Tjenare, Joakim Kjärvestad här med det sista demot i den här serien av demos på Windows Server 2012 R2. Där vi har visat och gått igenom hur man gör lite olika uppgifter och inställningar på Windows Server. Det vi har gjort är att vi har installerat en domän genom att installera vår server som domänkontrollant. Och det gjorde vi genom att installera Active Directory. Sen har vi till vår domän lagt en Windows 10-klient då. Och sen så har vi lagt till lite användare och grupper som alla de här användarna då kan logga in med hjälp av klienten. Sen det vi har hållit på med i de senaste demorna, det är ju först att vi har skapat hemkataloger för våra användare och sen så senast så skapade vi lite delade mappar. Och det som vi ska avsluta med nu i det här sista demot, det är att mappa upp de här delade mapparna så att de är tillgängliga enkelt för användarna när de loggar in. Och jag vill visa er först på klienten här då där jag är inloggad sen senast vad det är vi vill åstadkomma. Vi gjorde ju hemkataloger som till användarna som mappas automatiskt under Network Locations. Och då fick de en enhetsbokstav vilket var Z. Och nu vill vi att de andra två delade mapparna som vi skapade också ska mappas upp här med enhetsbokstäver. Så att användarna på ett enkelt sätt kan komma åt dem. För att uppnå detta så kommer vi använda någonting som heter Group Policy Objects. Och Group Policies, det är sätt att göra inställningar från våran domänkontrollant som sen gäller i hela våran domän. Och härigenom kan man göra alla möjliga inställningar som lösenordspolicies, kontrollera hur användarnas skrivbord ska se ut, kontrollera hur Windows-brandväggen ska fungera och så. Men det som vi kommer göra i den här demoserien då, det är att bara mappa upp de här delade mapparna. Så, vi tar oss in på våran Windows Server-maskin och så utgår vi som vanligt ifrån våran Server Manager och så ska vi trycka på Tools. Men den här gången ska vi inte till Active Directory utan nu ska vi till Group Policy Management. Det är här man ställer in Group Policies. Så om vi trycker på den så kommer vi till ett fönster som ser ut så här. Och då vill jag lite grann förklara vad det är vi ser. Till vänster har vi ju en lista på vad som finns i våran domän eller vilka ord vi har i våran domän. Och det här kan vi lägga eller skapa Group Policy Objects. En Group Policy Object, det är ett sånt här sätt utav inställningar. Och de funkar som så att du skapar dem, då skapar du dem och så kommer de ligga här i OUT Group Policy Objects. Men sen för att de ska gälla för någonting så måste du länka den till ett OU. Eller till en domän då. Då har vi till exempel här det som kallas Default Domain Policy. Som är den sättet utav standardinställningar som finns i domänen. Och då ser ni här att det är länkat under d09joaka.local, alltså våran domän. Det innebär att den gäller för hela domänen. Vi skulle även kunna välja att länka den bara till mina användare. Och då kommer den bara gälla för användarna. Och så vidare. Har man ett mer komplext en mer komplex domän, då skulle man kunna styra för vilka användare som en viss policy gäller genom att länka den till det OUT där de användarna ligger. Nu har vi det lite simplare här i vårt exempel, så vi kommer senare att skapa en group policy då som vi kommer länka till mina användare, för där ligger ju alla våra användare. Till höger då, så har vi en liten översyn av den group policy som vi för tillfället har markerat, vilket ju nu då är default domain policy. Och då ser vi först här den här tabben som man kommer in på först, det kallas för scope. Och där ser vi vart OUT är länkat, eller vart GPO:n är länkat ska jag säga. Och sen under där så har vi någonting som kallas för security filtering. Och security filtering, det är ett annat sätt att avgöra vilka användare eller vilka grupper som en GPO kan gälla för. Med security filtering så talar du om vilka användare eller vilka grupper som en GPO har möjlighet att gälla för. Nu ser ni att det står authenticated users här, vilket är en grupp där alla användare i domänen finns med. Men säg att vi hade bytt ut den mot IT som vi skapade i tidigare demo. Då hade det inneburit att den här GPO:n bara kan gälla för användarna som är medlemmar i gruppen IT. Nästa tab vi har, det är details som visar lite översiktlig metadata om den här GPO:n, som när den var skapad, när den ändrades senast och så vidare. Sen har vi en som är väldigt intressant och det är settings. För under settings nu kommer vi se en väldigt massa inställningar, men det som finns under settings, det är en översikt över alla inställningar som sätts genom den här GPO:n. Och då ser vi till exempel här att det sätts en
lösenordspolicy som talar om vilka krav som gäller på lösenord och så vidare. Så den här tabben om man jobbar med grupppolicyobjekt, den är väldigt bra att känna till för att det är ett väldigt enkelt sätt att se vilka inställningar som gäller helt enkelt för den GPO man har markerad. Så nu skulle vi ju då skapa en GPO för att mappa de här delade katalogerna som vi skapade senast. Och de skapade vi ju under, om vi ska öppna en File Explorer, så skapade vi dem under C-kolon. Och sen så skapade vi dem direkt där under C-kolon. Så vi har en som heter Share och vi har en som heter IT. Share och IT. Och de ska vi nu då se till att de mappades. Så om vi börjar med att klicka ner File Explorer och sen så ska den här då gälla för alla våra användare. Så då högerklickar vi på mina användare. Sen så kan vi ta Create a GPO in this domain and link it here. Och det väljer vi. Och så får vi välja ett namn. Vi kallar den för mappa. Delade mappar kanske. Och då ser ni först att den skapas här under Group Policy Objects. Mappa delade mappar. Men den länkas även till mina användare, vilket innebär att den kommer gälla då för mina användare. Och som standard under scope så gäller den för authenticated users och mina användare då. Om vi faktiskt sen ska göra inställningar så högerklickar vi på mappar, delade mappar. Och så tar vi edit så kommer vi in i det läget där man gör inställningarna som den här GPO:n ska ställa in då. Och då är det uppdelat i Computer Configuration och User Configuration. Och där kan man säga att Computer Configuration det är inställningar som gäller för dator oavsett vilken användare som använder den. Och det brukar vanligtvis till exempel vara brandväggen. Brandväggen vill man ju ska vara på oavsett vem som använder datorn. Och sen så har vi User Policies och de gäller för användaren som är inloggad på datorn. Och det är ju till exempel det här då, vi vill ju att mapparna ska mappas för en användare. Och det kan även vara inställningar som talar om vilken startsida en användare ska ha i Internet Explorer, vilka ikoner som ska finnas på papperskorgen. Du kan tänka att allting i stort sett som du kan ställa in via kontrollpanelen eller på annat sätt på en fristående klient kan du ställa in via grupppolicys. Denna gången så råkar jag veta att inställningen för att mappa upp delade mappar, den finns under Preferences, Windows Settings och Driver Maps. Vill man ha någonting annat så kan man ju antingen googla vart det finns eller så får man helt enkelt leta sig igenom. Men om jag går runt lite här så ser ni att det finns i stort sett hur många inställningar som helst man kan göra. Så nu är vi inne på Driver Maps då. Och då börjar vi med att skapa en inställning för att mappa upp IT. Så då högerklickar vi här i Driver Maps-fältet. Och sen så tar vi New, Map to Drive. Då är det första vi ska gälla vilken action som gäller och då finns det create, replace, update eller delete. Här brukar jag välja att ta create vilket innebär att mappningen skapas om varje gång användaren loggar in. Och i och med att man tar create så jag tycker det är bekvämt för det säkerställer att GPO:n eller den här inställningen appliceras från början varje gång. Sen så har vi location och där ska vi skriva in sökvägen till den mappen som vi ska mappa upp och då gör jag så här att jag väljer att göra IT först. Så då högerklickar jag på IT, tar Properties och sen så går jag in under Sharing och så ser jag det här nätverkssökvägen till mappen så jag kan bara kopiera in det. Nätverkssökvägen till mappen består ju utav vilken dator den är utdelad ifrån och vilket delningsnamn den har. Så när vi har tagit det så går vi tillbaka till vår inställning. Och så skriver vi in det som location. Sen kan vi även skriva på label as. Då kan vi bestämma vad den kommer dyka upp som för användarna som är inloggade på klienten. Och då väljer jag IT. Under drive letter ska vi välja vilken enhetsbokstav den här mappningen får. Och då brukar jag välja use first available istället för use. Och sen så tar jag den jag vill ha. I detta fallet väljer jag i. När man tar use first available då kommer Windows titta om den här enhetsbokstaven finns tillgänglig, alltså att ingen annan har tagit den förut och så mappa upp den då om så är fallet. Om någon annan redan har tagit den så kommer den välja en annan enhetsbokstav.
Och fördelen med det är att det alltid kommer att funka om man säger. För om du väljer use och så till exempel C-kolon som redan används av datorn, då kommer inte den här mappningen att fungera. Sen så kan det ju vara så att om det är viktigt för dig att det är en specifik enhetsbokstav så får du använda use istället. Så kan ju vara fallet om du till exempel ska skripta emot den. Så, vi tar apply. Sen så vill jag visa er en annan sak. Om vi gör på det här sättet nu så kommer den här foldern att mappas för alla användare. Och det kanske är så att vi vill det. Men i vissa fall kanske vi har en mapp som alla användare inte behöver kunna se för de har inte tillgång till den. Tänk om vi till exempel hade haft en mapp för ledningen. Och då kan vi gå in under common och så kan vi använda något som heter item level targeting för att bestämma vilka användare den här mappningen ska gälla för. Så om vi trycker i där bara för att testa med den här mappen och så trycker vi på targeting så kommer vi upp till den här dialogrutan. Och här kan vi välja new item och om vi väljer en grupp till exempel och så trycker här så kan vi välja att söka fram en grupp. Så vi gör så och så söker vi på share så vi får fram alla våra regelgrupper som vi har skapat tidigare. Här får vi våra grupper. Om vi nu bara vill att den här ska gälla för de användarna som har rättigheter till den här mappen så kan vi välja då till exempel Share IT-IT för de hade ju full control så de måste kunna se mappen. Och sen så hade vi ju en grupp till. Ekonomi kunde ju också se den så då får vi ta New Item Group igen och så gör vi samma process. Sök, Share, Find Now. Share IT-ekonomi. Och då ser ni här, nu är ju tanken att det här ska göra så att användare som är med antingen IT eller ekonomi ska kunna se den här mappen, alltså få den mappad för sig. Och nu ser ni att här står det, the user is a member of the security group, lalala, and the user is a member of the security group. Och här behöver det ju bli or, för det här, nu när det står and så krävs det ju att användaren är med i båda, men det ska ju vara antingen eller. Och för att uppnå det så högerklickar vi här, tar item option och så or, och så har vi uppnått det. Och så tar vi okej. Okay. Nu den här gången kommer ju inte det här ha någon direkt effekt, för att ja, de här två grupperna, det är ju alla användare vi har i våran domän. Men om det senare skulle komma till någon ny användare som ska vara med i någon annan grupp så skulle han inte få den här mappningen då. Så, vi är kaxiga och provar att lägga till mappningen för våran andra delade mapp när vi ändå håller på. Så då kör vi en gång till. New, mapped drive, create, location och då är det ju shared. Så då går jag tillbaka och så högerklickar jag på shared, tar properties, sharing så jag får fram sökvägen, kopiera den, går tillbaka till min GPO-inställning. Skriver in sökvägen där, label as shared, drive letter use first available. Jag kan ta i här bara för att visa, då kommer de få olika enhetsbokstäver. Den här sharden var ju till för alla användare i domänen, så där gör jag inte någon item level targeting överhuvudtaget, utan jag tar apply, sen så tar jag OK. Sen så tycker jag alltid av någon anledning att det känns bra att trycka på uppdatera här innan man stänger ner group policy management-fönstret. Trycker kryss och sen så då har vi ju nu i våran Group Policy Management konsol som vi kom till genom att trycka på Tools Group Policy Management i Server Managern. Så har vi här våran GPO som heter mappar och delade mappar. Och då vill jag bara visa er på settings här att man ser de inställningarna. Vi kanske behöver uppdatera först. Ja, det behövde vi. Så nu ser vi dem här. Här har vi den ena och här har vi den andra. Då är det sista jag ska visa bara att vi ska logga in på klienten och så ska de här delade mapparna dyka upp där under My Computer. Så vi går till vår klient och sen så loggar vi in med en användare som vi inte har varit inloggade med innan. Jag tar Tette som var vår testanvändare. Jag vill tala om det här att group policy-inställningarna, när de väl nu har applicerats för den här användaren så har de en tendens att cachas en stund. Och det innebär att om man har gjort någonting fel här och vill rätta till det så kan det se ut som att det inte har hänt någonting när man loggar ut och in igen eller det liksom uppdateras inte automatiskt.
Och därför finns det några sätt att kontrollera vilka GPO:er som gäller för den användaren du är inloggad för. Och det finns även ett sätt att göra så att du forcerar en uppdatering av GPO-inställningarna. Jag ska visa er det, men först så tar vi vår File Explorer och så håller vi tummarna nu när vi trycker på Disk PC. Och det funkade på första försöket. IT uppmappad, shared uppmappad, och ni ser att IT här är uppmappad med I och shared är uppmappad med J, och det är för att vi tog first, use first available. Hade vi tagit use och I på båda så hade bara en av dem fungerat. Då ska jag visa er hur man nu på klienten då kan kontrollera vilka GPO:er som gäller för den här användaren. Det gör vi från kommandoraden som vi i Windows 10 kan få fram genom att högerklicka på flaggan längst nere till vänster. Ta run och sen skriver vi cmd och trycker på OK. Då det första vi kan göra är att kontrollera vilka GPO:er som gäller för den här användaren. Och det gör vi med ett kommando som heter gpresult mellanslag streck r. Och då får vi fram det här. Och då får vi fram en hel del om användaren. Till exempel vilken version av operativsystemet som gäller för den här datorn. Vi får fram vilken domännamn, typ av domän. Hej och hå, vi får reda på senaste tiden när grupppolicies applicerades. Men framförallt får vi reda på vilka grupppolicies som har applicerats. Så det är det vi ser här, apply group policy objects, mappar, delade mappar. Det man ska veta med den här, det här det är att på det här sättet får vi bara fram användarinställningar. Hade vi gjort en GPO som gällde för datorer så hade den inte kommit fram här. Nästa jag vill visa bara innan vi säger hej då, det är hur man forcerar en uppdatering utav GPO:er, och det gör man med ett kommando som heter gp update. Och för att det ska fungera så måste man köra mellanslag streck force och trycka enter, och då ser ni att policiesarna uppdateras. Så om ni har problem med att GPO:erna inte fungerar så som ni har tänkt er, använd gpresult för att se att uppdateringarna eller GPO:erna faktiskt gäller för användarna. Och använd gpupdate mellanslag slash force för att tvinga fram en uppdatering. Sen när det gäller datorinställningar så kan det ibland hända att man behöver starta om datorn helt och hållet för att få en uppdatering. Så med det sagt så är våra demos på Windows Server 2012 R2 färdiga, och jag hoppas att ni har lärt er någonting, och så får ni ha det så gött. Ha det bra!